Hej! Vi ska titta på ett gammalt arbete som heter Mitt i naturen, fast i ny kostym. Det ska vara mörkare än vad det är just nu och vi ska vara under broarna vid Hornstull. Där är tanken att vi ska titta på djur och natur som har stått i över 100 år inuti ett antal museer i Sverige och Finland. Tanken för de som besökte museerna och också för er som kommer och tittar är att man ska kunna identifiera sig och spegla sig i hur djuren gör. Alltså vi människor, hur vi bör göra med hjälp av naturen och djuren. Hur vi ska bilda familj, ja, hur vi ska fundera på livet efter döden och så vidare. Välkomna!